Is it too late for love? Nej, det är det inte. Det är aldrig för sent för kärlek, så är det ju. Om inte man är gift. Då kan det vara för sent. Och för tidigt, och för varmt, och för kallt, och för mörkt, och för ljust, och fan och hans mål. Nej, jag bara skojar, jag ska inte klaga, jag har en bra fru, det kan jag säga. Bättre fru. Alltså, min fru är en av de absolut bästa fruar jag har haft. Eller jag bara har två, så det är ju ändå, men det är inte dåligt, det var topp två ändå. Så att hon, eller vi har det bra, eller jag är nöjd. Vi har det bra. Ni som är gifta där ute, är ni nöjda? Ja, vad bra, där ser ni. Det är bra att man är nöjd. Eller jag är i den åldern när man är nöjd och det är bra. Eller vi har varit gifta i två år bara, men vi har varit ihop länge. Vi har varit ihop 13 år, så att vi, det är inte några överraskningar längre. Det är inte spännande. Killar inte i magen kan jag säga. Det gör det inte. Vi vet. Vi känner varandra väl. Jag känner så väl så jag vet att om hon vill prova något nytt i sängen, då har hon köpt nya påslakan. Ja, det är där det ligger. Igenkänningshumor, det är där jag jobbar. Yes. Ja, men vi har det bra. Hon lär mig mycket nytt, min fru, kan jag säga. Hon lär mig mycket nytt hela tiden. I julas var vi på lokal och då lärde hon mig att jag gick på toaletten. Så kom hon och sa, står du här? Ja, det är upptaget, sa jag. Ja, men ta den då. Nej, men så den, det är en handikapptoalett. Ja, men det är ju ingen här. Ja, men jag sa, jag är ju inte handikappad. Nej, men så jag jobbar ju inom vården, Thomas. Det är så här att här finns tre toaletter. En bara för män, en bara för kvinnor. Och en både för män och kvinnor som också är anpassade efter handikappade. Så är det ingen här så är det klart att du kan gå på den, sa hon. Kan jag det, sa jag. Så där lärde jag ju mig något nytt. Så det här har ju fullständigt löst min parkeringssituation. Gör nu inte det hemma, nej då. Men nej då, vi har det bra, hon är bra. Fantastisk kvinna. Eller ni kvinnor är ju fantastiska, ni är ju bättre överlag, tycker jag, kan man säga. Jämt över. Ja, men det får jag säga, jag har verkligen blivit feminist de sista åren, det märker jag. För jag tycker allting ni kärringar gör blir bättre. Titta på dem, fotbolls-VM! Va? Ja. Så skönt att slippa alla dessa filmningar. Ni vet ju när gubbar spelar fotboll, det är alltid likadant. Det är två män som kommer för nära varandra och den ena härstammar från Italien. Då välter ju den fan. Han inte bara välter, han rullar ju nio varv i gräset och håller sig för fel ben och krider som en skolflicka. Det gjorde jävlar inte tjejerna, var det en kvinna som blev fel, låg hon kvar? Nej, hon reste sig upp. Hon hade en match att spela, det är jävla rejäla tjejer, det kan jag säga. Ja. Ja. Jag vet, jag lockar tjejer. Ja, verkligen. Det är tjejer med attityd. Det var nära. Det är tjejer med attityd. Eller ja, det behövs ju inte den heller. Det var nära jag sa stake där, men det sa jag aldrig. Eller nu sa jag stake, men jag sa... Eller nu har jag sagt två gånger, men innan det sa jag aldrig. För det kan man inte säga heller. Tjejer kan inte ha stake. Kan jag haft, men nej, nej. Nej, men man kan inte säga det, tjejer. Ni har visat att ni har stalker. Och det finns ju inget motsvarande ord heller som funkar lika bra. Man kan inte säga, bra tjejer, nu visade ni att ni hade... Finns ju inget bra ord där. Eller ja, vi får lite nya hela tiden, men inga bra. Vi fick ju snippan för ett tag, så vet inte, snippan, vet inte... Använder ni snippan? Eller ja, använder, men alltså... Nej, men säger ni snippan? Nej, inte jag heller. Jag tycker det låter inte som det är. Jag tycker det låter mer som en bakelse. Eller ja, det är det ju, kan man säga. Men det låter så, ta en snippa till kaffe, Thomas. Var inte blyg, ta två, de är ju så små. Jag tycker inte det låter som... det finns inget riktigt bra. Eller min fru, hon säger ju... Ja, min fru kallar den fiffi. Men det är inte bra heller, låt som en jakthund, gör det inte det? Någon som biter, skäller och gläfsar och dräglar, det är ju inte roligt. Kommer hem sent och luktar vårt hund, det är inte vackert. Full av fästingar, va fan. Nej, det finns inget bra ord, eller jag har, behöver inget ord heller, för jag pratar sällan om den. Pratar mer med den. Nej, men
Nej, men det var inte det vi skulle prata om så det heller. Men min fru, vi har det bra, vi har det bra. Och ibland har vi det skit också, men det kan ju bli bra sen. Bara man får tid, det vet ni ju. Eller ibland blir det bara skit också kan jag säga. Det var, för 6 år sedan åkte vi på semester. Det var inte bra tänkt där. Vi åkte på semester där hittat fritidsresor. Hade något som hette Blue Couples. Romantiska resor för vuxna. För er som reser utan barn. Och vi tänkte, fasen vad bra, vi är romantiska. Och vi är vuxna och vi har inga barn. Eller jag har ju barn, men det var med gamla kärringar. Eller inte barn heller längre, de stora. Och det var inte gamla, den kärringen är skitsamma, men i alla fall. Men vi tänkte, fasen vad bra, det är ju någonting för oss. Fasen vad gött att släppa andras gnälliga ungar vid poolen. Det här nappar vi, Blue Couples, det är ju någonting för oss. Vi bokar på en sån resa, åkte iväg och säcken med smäckes. När vi väl kom dit, det var ju inga Blue Couples där. Det var ju Grey Couples, hela jävla gänget. Ja, det var helvitt kappel ska jag säga, om det fanns eget hår kvar. Jag har aldrig sett så gamla människor hela mitt liv. Det hade ju vi inte tänkt igenom hemma, vilka är det som inte har barn? Pensionärerna! Det var ju bara sjukpensionärer och pensionärer på hela jävla stället. Jag har aldrig sett så gamla människor hela mitt liv. Men det var så lugnt i poolområdet som man kunde höra hjärt- och lungmaskinerna gå. Det bara rosslade och salivsugen och att... Det var inte fräscht. Men det verkade bra när vi kom. Jag tänkte, här blir det drag, för det var kravallstaket runt poolen. Det var ju rollatorerna som stod upp. Men fan, sicket jävlaste. Men det började ta sig andra veckans tisdag. Då låg vi vid poolen, jag och frun hade tagit varsin drink och hade rätt gött. När jag plötsligt hörde en massageapparat någonstans. Så jag sa till henne, jag hör jävla massageapparat. Hon sa, det är inte möjligt, inte bland det här klientelet. Så. Jo, så jag hör ju en dildo surra här någonstans. För jag hörde väldigt tydligt, vet du det här, typiska... I och för sig, den gick rätt tungt. Det lät mer wow. Så jag tänkte, antingen är det dåliga batterier eller tufft väglag. Men den kämpar på tappet som en långtalare på E6an i snöröken. Jag tänkte, jag ska hitta den lille stackaren, jag börjar leta. Men jag hade ju fel. Det visade att det var en käring som satt på sin balkong och körde över sina hälar med sin elektriska fotfil. Det bara är det som hudavlagringar i hela poolområdet. Det dalar ner som ett snötäcke och lasar på min drink nere vid poolen. Det var sådär behagligt här. Sicket ställe. Var det någon gång det var liv vid poolen så var det för att två kryckor välte. Sicket jävla ökenställe. Men å andra sidan Båstad, jag är helt säker, jag kommer åka dit igen. För jag var ändå lammkött i 2 veckor och det händer jävla inte ofta längre. Tack ska ni ha.